Gör det? Gör det? Nej, den går inte. Jag får bara hoppa. Jag ser lite rutten ut. Nej, då är inte landningen bra. Jag vet inte, stenar har varit här i kroppet.
skulle bli fisk idag, sa han. Lax. Det är 4 kilometer. Nej, det klarar inte gårdagens 7 mil. Det klarar inte gårdagens 7 mil. Ja, så långt är det inte hem. 60 meter här. Sex mil kommer han inte uppe. Helt det. Inte om jag cyklar hem med detsamma. Då kommer jag inte uppe där. Ta tid. Det var en vänta som fick ju att hitta. Jag fick med i 6 timmar igår. Nu är man bara uppe i 3. Ja? Ja. Det är man ska ta sig till ytan imorgon. Bara ett par mil att köra. Thank you.
rätta så rakt fram eller? Jag ska ta en fördel av den här vägen.